pissdunk. Här pissar jag. Kanske ska gå och tömma den eller ska kanske gå och tina upp kisset så jag kan hälla ut i skogen. Här är is. Iskiss. Det är bra. Man får inte deppa ihop här nu. Nu håller du möret uppe. Jäkla fina pallar det här. Den här kan man ju lämna in på en brädgård och få 50 kronor för. Men det gäller att ha en bil. Det har jag ingen. Och det är lite jobbigt att ta dem på tunnelbanan.